Hej! Idag ska jag prata om den här boken som heter Torno, Orkan, Draken. Och det var länge sedan jag pratade om de här böckerna. Beast Quest, Piratkungen 4. Det var länge sedan. Jag hade fullt upp med att läsa Jack, serien om Jack, så jag hann inte läsa den här boken. Men nu har jag läst klart den här boken och nu ska jag prata om boken för er. Och här bakom står text som vanligt. Jag ska läsa för er, okej? Ännu en fasansfull bäst sveper in över landet av Antien på piratkungens order ska orkandraken Torno hindra Tom att rädda Ferie och Silver. Tom rustar sig för att möta bästen som har kraft att skapa dödliga farliga orsaker. Piratkungen är den åttonde omgången i serien Beast Quest. Torno orkandraken är fjärde delen i denna omgång. Och det är så att Tom och Elena ska norrut. De ska gå upp norrut. Norr. Vet ni vad norrut? Dit till vårat. De ska norrut. Där innan de ska dit så träffar de Adro. Som är en bild. Och han säger varför ska de bara inte vända? För att han vet att livets träd är där. Och de letar efter livets träd. Och varenda gång de är vid livets träd är det en ny bäst där. Ja. De ska till livets träd och rädda Ferie och Silver. Adro säger att de inte ska ta den vägen. Men de lyssnar inte. De fortfarande går. De rider på hästar, deras hästar. Och så kommer de till fällor. Där ser de fällor och de sitter fast i marken. Och de kan inte klara av det. Deras hästar kan göra jätteont om de träffade jag gick in i fällan. Men de såg det innan. Elena tror jag, eller Tom. Tom tog brett av en pinne. Och så läggde han så här, vad heter det? Så läggde han pinnen vid fällan. Och så kom det jättemånga bitar av pinnen. Den gick sönder pinnen direkt. De fällorna var väldigt farliga. Och så fortsatte de. Men då började det bli mörkt. Så de behövde stanna någonstans och vila. Men där var piraterna vid livets träd. Piraterna var där. Det visste de, så de behövde ha en plan. Tom fick en plan. Och så lagde de en skattkarta. De gjorde en skattkarta. Och så lagde de där. De började sova. De sov på låtsas. Men det var eld. Och så var det en skattkarta där. Där piraterna. De tog den. Och så gick de iväg. Så de vaknade. Och de säger. Tom och Elena säger till hästarna att de inte kan det. Att de inte kan vidare. Så de behöver klättra. Tom frågar Elena om de ska klättra. Hon säger ja. Så de klättrar uppåt. Där kommer det en jättestor vind. Och de trodde att det skulle vara kall. Men det var jättevarm. Vet jag behöver dricka. Det var jättevarm vinden. Och så kom den så mot dem. Och de visste inte vad det var. Och där också var det massa hål som var exakt. Och då såg Elena att det var som klor hål.
Och då tror då frågar Tom till Elena där spår efter nästa bäst. Och de ser en drake komma från livets träd. De ser livets träd. Då kommer draken. Tormor kan draken. Han kommer och behöver de klättra och klättra. Och då försöker Tom hoppa ner och slå han. Försöker hoppa ner och slå han med sin sköld som gjorde så att han inte ramlade. Så han flög så, men så blåser han och han skrapar armen för han flög upp och vid stenen skrapar han armen och det börjar blöda lite. Han torkar bort blodet och Elena frågade om han mådde bra. Om han mådde bra och han sa ja. Han testade igen, det funkar inte. Och så testade han igen. Så testade igen, men det funkar inte heller. Då hörde han, sista gången tror jag, då hörde han Sampos röst. Då fick de, det blev strid mot dem, men Sampo kunde inte landa för att det var så mycket spikar tror jag typ. Så de kunde inte landa. Men Tom hoppade på skeppet, tog grenen och hoppade på skeppet. Svärd balanserade på grenen och hoppade på skeppet och han behövde strida mot dem. Och så tog Sampo, hade nästan tur att han dog. Vänta, att han dog. Men då, innan det, ska jag berätta vad som hände med Torno innan det. Då var det så att han kallade på hjälp hans kompis Arkta. Och då hjälpte de, så fightades Arkta med... Vem bad om hjälp? Med Arkta. Vem är Arkta och hjälpte vem? Tom behövde hjälp så okay. Han hämtade Arkta. Han hade en liten sak på skölden och gjorde något med det så kom Arkta och Arkta attackerade Torno och så hoppade han på skeppet och stridade. Så kunde han döda, men Elena hade en pil. Elena sköt pilar mot skeppet så det började skaka. Och då hoppade Tom och han hade den här saken. En sak som han fick av Hector, maskmonstret. Han fick den. Han använde den för att komma ner. Och så gick de iväg. Så flög de iväg, tror jag, piraterna. Jag vet inte. Men Torno kom tillbaka. Och de fick stridas mot han. Men Torno ville leka sen. Och då lekte de. Och då försökte Jack. Tom att få ner döda Torno och han gjorde det och så var det så att livets träd föll ner för att det var så tungt med Torno så livets träd ramlade ner och det kom en grön blixt och så försvann trädet från ingenstans. Och då lovade Tom att han ska rädda Faria och Silver och hitta livets träd. Och det var allt för boken. Det var hela boken allt jag kunde ihåg. Jag tyckte den här boken var bra, rolig, lättläst, jättespännande. Och min bästa karaktär var Tom. Och hej då!